Härligt. Ah, jag tänkte bara hoppa in och sitta i teamcar. Sweet! Dennis hörs rätt mycket. Ja, jag fixar lite. Yes. Något sånt kanske? Tror det blev bättre, va? Det går inte igenom lika mycket i alla fall. Och du hördes ju i alla fall. Ja, men det är rymt. Lycka till allihopa. Jag tänkte jag sätter igång min stream alldeles strax och sen följer jag väl med. Ja, det är bra, Robin. Tack, Robin. Kanske inte blir så mycket coachning utan mer hålla lite koll. Men det blir nog kul. Ja. Gör du också? Ja, tänkte det. Kul. Ja, vi får väl se. Det är någon som sprakade. Ja, det är den igen. Då blir det stenhårt i 35 sekunder och sen stenattack i 35 sekunder och sen 5 minuter stenhårt och sen vila. Ja. Typ ungefär så kommer det att bli. Och sen är det den där backen innan man kommer upp på platten igen. Det är väl nästa jobbiga. Ja, ja precis. Den tar aldrig slut. Men den är inte superlång ändå. Starten är ju värst alltså. Du tänker på den som går i två platåer som man supertackar ner på andra hållet. Ja, precis. Den är väl en kilometer. Ja. Det känns långt. Ja. Den lär ju gå i ungefär 30, så 2 minuter kanske.
Eller jag vet inte hur brant. 3 minuter. Sätter igång min stream. Ja, Dennis, jag kommer bara lyssna i chatt. Okej. Ja, men det blir bra. Jag kommer också mjuta mig. Det är samma för mig. Jag har inte kollat upp vad. Kompoängen. Det är nog eko. Ja, det är från Jesper. Nej, jag har inte kunnat läsa mig till vad det har varit poäng hem. Jesper, det kommer en del eko från dig. Lycka till allihop. Ja, lycka till. Vila. Brukar jag av runt 135. Den är lite utspritt runt 100. Det är all out nu i de här två första backarna om man ska vara med då. Sen kommer det bli jättelång vila. Så bränn allt krut ni har för att sitta med i era klungor. Har vi någon SZR i front just nu? Behöver inte ligga i front, tycker jag. Tror ändå det är kanske runt
Så länge Johan Lands ungefär runt... Kan du vara? Jag väntar på att det uppdateras. Men jag gissar på runt 50-ish. Så länge Johan Lands inte faller bakåt, då kan han vara med i första gruppen, tror jag. Men det börjar bli lite utdraget. Men det är viktigt att röra sig uppåt. Samma Tobbe låg däromkring också. Försök röra dig uppåt i fältet så är du med första förmodligen. Bra Tobbe. Och Johan, om du försöker avancera i den här backen, då ligger du med förmodligen i första då, hela vägen till nästa tuffa bit. Bara mosa på nu. Bra Tobbe. Det är väldigt tunt snöre. Säg 10-15 placeringar framför dig Tobbe så börjar det spricka av. Och Johan ligger med framför sprickorna om man säger. Så om du trycker över hela krönet så är du nog med i första. I alla fall det som går ihop första. Samma med Robert och Isberg här. Om ni trycker på så är ni med förmodligen. Tryck på tills det går ihop. Lite till, lite till. Grymt, ni är med. Se, det kan ha spruckit av länge. Men ni är med topp 50 och det borde gå ihop platten. För de där framme borde lugna ner sig. Oh, bra Jesper, Erik. Jobbigt det. Vad fris då. Vi har SZR med i flera grupper. En runt 15-20. En runt 25. Så Erik i utbrytning här. Och jättesakt dig. Ja, ni blir ifattkörda här. Tryck till lite grann. Det går ihop två grupper med er nu. Inte så... Det är lugnt, det är lugnt. Sen, den gruppen som är bakom dig nu, Erik. Där, det är en jagande grupp där också. Borde gå ifatt. Det är ju en första grupp som är... Det uppdateras så långsamt. Jag tror att det är runt 30 man. Ja, runt 30 man. Så har vi en jagande grupp då. Med Lans och flera andra som bör gå i fatt nu här på platten då. Så det är runt 50. I första gruppen när de här två går ihop. Tobbe med i gruppen jagandes bakom då. Tror att det sprack av lite väl mycket för att hinna ikapp. Men ni har många som kommer bakifrån och kommer kunna dra upp farten också Tobbe. Det kommer 10-tal bakom nu. Tror jag en lucka, sen kommer 10-15-tal till. Ja, så ni kommer bli ganska stor andra grupp, Tobbe.
Vi har Petter, Robert och Johan kommer och går i fatt första klungan nu, bland annat. Vi har även Anders Myhrer, va? André. Lära André. Myhrer i alla fall. Han var också med, nu är han med i första då. Så det är väldigt många SZ i första. Jag tror att det är 12 SZ med i första grupp. Någonstans mellan 10 och 15. Av 50 man då. Går vi in i backen nästa vänstersväng? Ja, då är det... Jag tror det är 1 kilometer ungefär. Och det är en platå som är lite lugnare. Den här är jämn, relativt jämnbrant, borde den vara. Hitta ett bra hjul, ligg på bra. Ricky hejar på i streamen. Hej Ricky! Var är du när man behöver ett hjul? Platå nu, så till att trycka in på hjul. Vi har eventuellt M. Nilsson. Jag vet inte exakt vem det är. Han håller på att sladda lite grann. Han bör trycka sig upp i klungan om han hör. Jag tror inte han är med på Discord dock. Alla är satt och som är bra. Det är ganska samlad klunga. Det kommer inte bli något av en utbrytning här, Erik. Om han är stark, han som vill gå, så kan du släppa han. För han kommer inte kunna gå själv, utan då bränner han sig bara. Bra gubbar! Bra kämpat allihopa. Sista nu så att ni hänger med. Första klungan har spruckit av lite, men de där framme kommer lugna ner sig. Tryck bara ihop så att ni har hjul hela tiden nu. Kom igen nu Robert. Med där. Ser bra ut. Låt inte någon annan skapa en lucka som du missar nu bara. Jag tror Myhre är lite trött. Ja, han hade lite spurt i sig. Tryck på så du har hans hjul bara. Kom igen nu Risberg. Du kan täppa den här luckan. Liten kick, liten kick. Om någon kan gå ner och ge ett hjul kanske. Vilken plats är han på? 44. Om Petter kan ge ett hjul kanske. Eller Jarlstig. Björn som bromsar in. Hur är det inte med? 8-9 meter bakom. Jag tror han är inne på hjul nu. Ja. Är riktigt bra kört. Bra Risberg. Starkt Risberg.
fick du en sån. Det där var ruggigt snyggt ju. En liten vinge som släppte bak. Fyra man som... Ja, det var fint. Ja, riktigt bra Risberg. Du hamnade på fel sida om lite sprickor där, så det var starkt att orka tillbaks. Nu är det ju ganska lugnt, men det bör ju vara primes på spurt. Femtimannaklungan har blivit runt 45. Nej, 43. Kolla på Swift Power när den kommer ner exakt. Det är ju nästan att efter rondellen så är det bara en 300-400 meter kvar, tror jag. Man ser den på kartan i alla fall om man har zoomat ut mycket. Så att det är 500 meter efter rondellen då. Det stämmer. Säg 500-600 då. Så om ni vill vara med på primes, det kan bli att de börjar skruva upp farten redan här. Nu lär det vara 400 kvar kanske. Gröna markeringen kommer efter, kommer alldeles strax här och då är det 200 meter kvar. Nu skruvar vissa upp. Om ni inte har spurtat, se till att bara hålla bra tryck nu till svängen ungefär, sen är ni med till U-svängen där fram. Nu Kalle Sim.
jäkla ljud där från kullerstenen alltså. Ja, vibrerar i rösten också. Ja, har du en sån här road feel? Ja. Skönt på mig lite extra blod. Ja. Snart supertack vila. Första klungan. Närmar oss. Ja, det är bara revit på allt med upp. Då vet ni att det är benhårt några minuter och sen är det vila. Så det är bara att ge allt för att inte ligga på fel sida och sprickor främst och kanske initialt att placera sig bra så att man ligger med bra utan att hålla hjul då. Hur stor var luckan som en landgrupp jobbade i kapp? Den var alltså det var det var ett långt utdraget snöre men det var aldrig en spricka i backen då. Okay. Utan det blev en spricka utför för då dras ju de här långa utdragna ut. Sen kom det ihop. Så det var egentligen ingen större spricka. Och om det blir en större spricka, gruppen bakom er hade några sekunder på toppen kanske. Och då, det gick inte att ta ifatt. Om man säger från sista åkaren i eran till första i deras, då var det någon sekund eller så man måste ligga med på snöret i alla fall. Sen kommer det kanske bildas små grupper igen och som går ihop då, men se till att ligga med på snöret. Helst att ni ligger lite längre fram om när ni går in i det så att ni kan falla bakåt lite. Det blir en platt målgång sen i alla fall. Ja, verkligen. Bara ut för dem. På den här platta delen kan ni försöka positionera er lite grann. Det kommer gå så fort och det kan vara svårt, men se till att ha bra fart. Kommer in i backen åt. I den här svängen som kommer får ni gärna ligga topp 10 om man säger. Utan att ta vind helst.
Om Risberg kickar till så får du bra fart. Bra. Grymt. Nu håller vi. Risberg och Lans är lite kritiskt att ni kickar till här på krönet nu. Och verkligen in på hjul på dem framför nu. Bra Petter. Petter kickar till också. Eller om det går. Och Risberg om det går. Ja, det är bra kämpat. Kom igen Petter, lite till så har du jul. Du vill ha jul ut för. Bra. Nu blir en kritisk backe för Petter och Lans. Snöret där som lite splittrat, så ni måste gå fort i backen helst. Så det är en hård start på backen nu. Om ni går hårt nu kan ni komma in på jul igen. Ni får mycket vila. Om det inte går så går det inte, men mosa bara på. Det här är racet. Kom igen Petter. Kom igen Johan. Så nära att ligga med. Ni får trycka ihop snöret lite grann bara så är ni med. Grymt Petter. Johan försöker trycka sig fast Petters hjul. Men Dennis! Bra Petter. Bra Dennis. Ni har en grupp där. Det kan gå ihop med den här gruppen. Sug fast i de här hjulen nu Petter och Johan. Får ni se vad ni kan gå ihop med för andra. Och Jarlstig trycker fatt de där bara. Se vad det bär till. Det blev väldigt splittrat i den här backen. Jag trodde att det skulle mest spricka av som en svans, men det exploderar verkligen. Grymt, Kalle. Vi har Anders Jönsson med mig som sist i första gruppen, men det kommer gå i författa en grupp strax bakom också. Kommer en grupp precis bakom mig, Anders. Ja. Bra. Så 22 man ungefär. Sen är det en grupp som är lite mindre bakom så kommer det få svårt att gå ifatt. Vi har Jarlstig Ballin i en lite mindre grupp, strax bakom närmast jagande grupp. Så närmast jagande grupp kommer bli ungefär 10 man när de här två går ihop. Och sen har vi Johan och Petter. Alla gjorde riktigt bra i backen.
Du tar Sartorius idag, Dennis. Gör det som ni är snälla. Ja, Dennis kör också en fin keps alltså. Samma fina tronfärger också som jag gör. Jag trodde nästan det var du en stund där. Ja, jag kör lite färggladare handskar bara. Det är enda skillnaden. Ja, och frisyr då. Nej, klart man ska köra gubbkepsen. Den skulle bara varit mörk på då. Ja. Eller vi passa. Jag fick ju den här fula på kretan. En färg som inte går upp i någonting. Nice. Ja, det är många SZ med i första klungan. Jag tror att det är 7 med, va? Jag kan stämma. Sanjat är ju ruggig spurtare. Ja, han är Marcel Borsén också. Ja. Eller vad han nu heter sådana. Ja, han stack också ut som han har relativt höga watt då. Ja, han är ganska lätt. Ja, halv. Ja, det är väl de som sticker ut mest med spurt. Sen är ju Dennis med bra spurt watt per kilo. Men det är flera som ligger runt 12-13 watt per kilo i spurten. Som kan vara med och spurta. Mikael Sjöberg, SZ. Han har ju en fin spurt. 900 plus watt, 12,5 watt per kilo. Och Erik 12 watt per kilo på nästan 1000 watt också. Och Anders kan ju spurta. Kalle kan ju också spurta. Ja, det här ser bra ut. Byt i backen nu bara. Jag kommer inte fixa backen. Jönsson släpper. Pa! Ja, det var bra kämpat, Anders. Det är ruskigt tempo idag. Så jag vet ju att Erik vill dra på en lång spurt, men jag vet ju också att det är väldigt svårt för Erik att vinna med en lång spurt. Så det bästa är ju om någon känner att de vill offra sig och ligga före Erik, så att han sen efter att ha spurtat redan i 30 sekunder kan fortsätta 30 sekunder själv. Nej, ingen behöver offra.
köpa en vanlig för som är så många som möjligt. Du tänker att du inte drar en lång spurt då? Ja. Ja, men det blir bra också. Mm, då tror jag ändå på halvlång för att inte hamna efter igångdraget för andra. Bli tagen på sängen. Så då bör man nästan gå på 400 plus. Ja. Nu är det några som drar för att spurta här. Primes. Är det 10 första? Erik och Mikael tog i så fall. Kirschmeier har många tröjor med här också. Så det är 4 Kirschmeier och 6 SZR i första. Så det är 2 som kommer bli diskade som är A-åker i första också. Jag vet inte hur många av dem som är med på Discord. Dennis är ju med. Ja, Dennis och du är nog de enda, Erik, i första klungan på Discord. Ja. Om inte du och Dennis har en plan. Ja, han hade någon knapp. Men 800 någonting kanske. För din egen positionering tror jag inte att det ger bäst resultat. Det är roligt om man kan få loss lite SZR, men då måste alla vara med. Om du vill vara uppdragare och dra på en lång spurt, så tror jag snarare 600 meter. Att du kommer bakifrån vid 700 och går upp i front runt 600 och så smäller du på.
Då kan du själv positionera dig ganska bra. Du håller ju 600 meter relativt bra utan att tappa vatten. Men då är det ju också att då ska Dennis vara med på det och då ligger han på ditt hjul och sen kommer han få bra läge då. Ta 300 kronor. Om ni vill ha primes, rulla igång lite grann. Här bränns det spurt. Hur många platser var det som gav spurtpoäng? Ja, det brukar väl vara 10 i alla fall. Jag är inte helt säker på var målet är här. Hur långt är det kvar nu, Erik? 3,7. 3,7. Okej. Hela långa rakan och sen två svängar och sen en lång raka till. Samma målgång som normalt. Logiskt. Det kunde man ju räknat ut i och för sig. Men då är det lite återhämtningsbit nu då. Experimentera med lite annan växel nu så du kan inte spinna ur på platsen. Men jag skriver till dem som är i gruppen att du går vid 600. Men Kalle Sim, är Kalle med i första gruppen? Är inte han med på Discord? Han är inte med. Ja, jag kom precis med här. Marcus Andersson är också med i första gruppen. Ja, tjena. Erik går vid 600, så tryck till och gå in på jul. Ja, tack. Jag kommer bakifrån från 700 om ni kan försöka. Ja. Är det Hellström det? Ja, fint. Om jag hinner skriva till. Eller jo, det är ju en bit. Ja, nästan 2K kvar. Dennis B. Ja, nu tror jag att alla B. Sen om man läser meddelande, det är ju en annan. Det kan ju vara andra timmar och går då också. 600 är ju en lång spurtsdistans. Men det är ju också, då ger du dig själv ganska bra lägen. Men vid 700 då börjar du gå igenom gruppen och 600 då mosar du på. Sen är det bara att kolla in i golvet och mosa. Det här blir spännande. Jag följer dig hela vägen. Ja,
Kom igen Erik, du är stark. Kom igen. Kom igen. Kom igen nu allihopa. Ni har fått en liten luft. Ja. Nätt och jämnt alltså. Mosa på nu. Kom igen Kalle. Kom igen Erik. Fälten börjar spricka ordentligt men... Ni har vissa som åker in på jul. Kom igen Erik, kom igen Erik! Bara mosa på, mosa på, mosa på! Knäpper en till här. Riktigt. Det blev 4, 5 och 6 eller? Ja! Grymt kört. Ja, bra gubbar. Ja, bra gubbar. Bra kriga. Ja, det var som en uppdragardistan. Nej, riktigt starkt kört. Hade du helt velat gå för dig själv, Erik, då hade jag ju sagt runt 400. Ja, 500 var det okej lagt mål. Ja. Nej, det var riktigt starkt. Ja. Hej! Ja, det blev lite så här, de såg ju orangea siffrorna i klungan, så då började ju de accelerera in på hjul. Ja, eller smygt igenom bara kanske. Ja, det var bra träningsplatsen. Ja, det var starkt spurtat också. Riktigt.